Hej och välkommen till del 3 av Lär dig kurdiska. Lite repetition av de bokstäver vi har lärt oss hittills. Och de är de här: A, D, R, Z, S, B, N, T och E. Och lite exempel, eller kanske först ska vi öva lite och skriva dem. Här. A. Det är lodrätt streck. D. Olikhetstecken. R. Snedstreck. S. Bara streck, vågrätt. Och sen Z. Snedstreck med prick på, en bara. Sen har vi B. Streck, vågrätt med en prick under. T. Streck, vågrätt streck med 2 prickar på. Och sen vokalen Ä med som här, som en liten cirkel. Bara så här. Sen det fanns 2 R, en till som är lite hårdare. Det är så här. Skiljer sig bara i uttal. Jag tror det var bara de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så se om de är 9. Ja. Fler exempel på de nya bokstäver vi hittills har bekantat oss med. Första ordet är desta. Desta. Desta betyder 12 stycken, dussin. Och man använder det när man köper såna här bestik eller porslin eller ägg. Så man använder ordet desta. Desta. Och man skriver så. Desta så. D. Ä. D. S. T. Dest. Och igen Ä. Desta. Så. D och Ä. De är grupp 1. Och sinsemellan binds de inte. Man skriver isär dem lite. Men om det kommer en bokstav som tillhör grupp 2 och den här grupp 1, då måste man binda dem. Och bokstäver i grupp 2, de binds alltid sinsemellan. Det här är grupp 2 och det här är grupp 2. S, T, då måste man skriva dem så här tillsammans. Binder man. Skriver man snitt och så här, då skriver man så. Men man behöver göra det nu. Bara att D, Ä, S, T, Ä. Desta. Desta. Dussin. Jag tänker mest på
bokstäverna, inte på ordet och vad det betyder och varför ska man lära sig detta och sånt. Utan bara jag kommer med exempel för att lära sig olika bokstäver och hur man placerar dem och hur man skriver dem. Så annars kanske man inte använder ordet desta, kanske bara 2 gånger om året eller något sånt. Ett annat ord, sereta. Sereta betyder början. Sereta. Och vi skriver så här. Se, se, r, ser, sera, t, seret, sereta. Sereta, början. Sereta. Ordet bärd betyder sten eller stenar. Många gånger använder man samma ord även i plural. Bärd. Hur skriver man bärd? B, b, r, bär, d, bärd. Bärd om man skriver snabbt. Eller bärd. Eller bärd. Hur man skriver med tangentbord. Så här. B här. B. Här. B. R. Bär. D. Bärd. Så. Och sen blir det på det här sättet. Bärd. När man skriver med tangentbord är det väldigt kanske enkelt. Man behöver inte tänka hur ska jag skriva, utan bara känna igen bokstäverna räcker. Men här gör jag lite svårare för många. Bärd. Nu går vi vidare. Desta, sereta, bärd. Nu kan du försöka bilda ord av dessa bokstäver även om orden kanske inte har någon bra betydelse på kurdiska. Bara placera ord bredvid varandra. Placera bokstäverna. De bokstäver vi hittills har lärt oss. Och jag repeterar hela tiden eftersom det behövs, tror jag. Så. Ett annat ord, Zara. Zara, kvinnonamn. Zara, så här skriver man. Zara. Vi övar. Zara. Zara. Z. A. R. A. Zara. Och det är ett namn. Flicknamn. Benaz. Benaz. Bortskämd. Benaz. Benaz. Hur skriver vi det? B. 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 N.
ben, a, bena, z, benaz. Benaz. Annat ord. Tirsa. Tirsa. Skrämdes. Tirsa. Tirsa betyder skrämdes. Hur skriver man tirsa? T. R. Tir. S. Tirs. A. Tirsa. Hur skriver man det med tangentbord? T. R. S. A. Tirsa. Så. Tirsa. Blev skrämd. Kanske. Också. Blev rädd. Tirsa. Vi går vidare. Vi har en vokal. Eller en bokstav, rättare sagt. Den här bokstaven är lite speciell. Den här bokstaven blir båda vokal och konsonant. Den här bokstaven som är i, om vi ser i eller j, den kan bli i och den kan bli j, som ja. Eller i som i. Så när det blir i, då blir det vokal. Och den skrivs som vågrätt streck. Har jag skrivit i en fel här, tror jag. Men den här gången 2 prickar under. Vi hade T med 2 prickar på. Nu är det 2 prickar under vågrätt streck. Så det här är i. Och i vilka ord? Vi tar ordet bina. Det där finns inte, det finns i. Bina. Bina betyder hämta. Bina betyder hämta. Och då blir det, här blir som vokal. Som i. Och man skriver så. B. I. Så. De måste bindas samman. I 2 prickar under. Och sen N. Sen Ä. Bina. Bina. När man skriver snabbt, då blir det. Istället för de här 2 prickarna kan man skriva lite så här. Streck. Så streck, understreck. Och alla förstår. Men skriver du så här som jag skrev i början. B. I. N. Ä. Även så förstår alla. Men kanske inte så praktiskt. Bina, hämta. När du säger till någon hämta lite vatten, då blir det bina. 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 Och den här vokalen är kort och väldigt obetonad på slutet. Bina. Och men här i mitten, i. Så bina kanske blir så här. Bina. Bina. Och hämta.
Ett annat ord, zin, betyder, det här är zin. Jag vet inte om det är riktigt sadel eller lite mer än en sadel. Allt det där som hästen har på sig, det är zina. Zin, inte zina. Zin. Det är också så. Z. I. N. Zin. Så. Sadel. Det här det är på slutet. Man ska skriva som versal. Men det gör inget nu när vi lär oss. Och versal för blir lite så här istället för vågrätt. Men det gör ingenting nu. Skriver du med tangentbord sköter tangentbordet jobbet. Så om vi skriver så. Z. Z. I. N. Du ser. Det blir lite så. Men vi kan fortfarande skriva så. Och det alla förstår. Alla som kan skriva med kurdiska bokstäver. Och det där var zin. På hästen. Sadel. Annat ord. Disan. Disan betyder igen. Disan. Betyder igen. Vi skriver disan. Disan. D. I. S. A. N. Disan. Men bäst att jag skriver att de binds samman lite. Disan. Så här. Nej. Inte så. S. Kan inte binda. S, A och N. Så om jag skriver det snabbt då blir det på det här sättet. Disan. Så. Disan. Disan. Nu har vi skrivit i och 3 ord. Zin, bina, disan. Med de bokstäver vi kan. Kör vidare. Det finns ett lexikon online som är mycket bra. Jag tänkte att visa. Man går till Google och skriver i Google ordet lexin. Så. När man skriver ordet kommer man till den här sidan. Så klickar man på den här sidan så kommer man till Lexin. Det här är deras hemsida. Och här väljer man sydkurdiska. Så. Och så skriver man ord antingen på svenska och så blir kurdiska, eller om man vill öva på de bokstäver man kan så kan man faktiskt använda deras även om man inte har deras tangentbord här, och försöka att skriva de bokstäver som man känner igen, till exempel raz. Om jag skriver, vi kan R, ra, och sen A, och sen Z, raz. Och se vad blir det? Slå upp.
så kommer vi till raz betyder hemlighet och betyder mysterium. Så raz betyder 2 saker. Det här lilla ordet med 3 bokstäver betyder så mycket på svenska. Så har man nytta av det här tangentordet. Alla bokstäver finns. Går tillbaka. Så. Nu kommer vi till mer om i. Jag vet inte om jag ska säga det här är i eller i. Så det här är båda i och i. I, om det är i, då är det vokal. Om det är i, då blir det som y eller y på svenska. Men på svenska y är vokal. Men som y på engelska, som yesterday, då är det konsonant. Så om ett ord börjar med det här, jag kan inte säga y eller j. Med den här bokstaven, vi har tyvärr en bokstav för 2 ljud. För 2 bokstäver man kan säga. Vi har bara en. Och detta kanske är ett problem. Men vi känner inte att det är ett problem. Uttalas olika beroende på om det är i eller om det är j. Så om ett ord börjar med den här och följs av en vokal uttalas som j, som j i ordet till exempel ja. Och som i engelskan konsonanten y som i ordet yesterday. Om den inte följs av en vokal utan av en konsonant, då och kommer i början. Så om det här kommer i början och följs av en vokal, om den inte följs av en vokal utan konsonant, då en särskild vokal skrivs alltid före. Nämligen det här som jag pratat om i del 2 tror jag. Det här kommer alltid skrivas före alla vokaler om de kommer i början av ett kurdiskt ord. Men den har inga motsvarigheter, nästan inget ljud eller någonting, utan bara skrivs före vokaler. Med denna bokstav saknar motsvarighet. Och när man skriver kurdiska ord med latinska tecken så försvinner det här som vi skriver. Och när man skriver kurdiska ord med latinska bokstäver så då kan man välja antingen skriva det här y eller i. Det här y eller i. Då kan vi välja. Annars går det inte att skriva kurdiska ord med latinska bokstäver. Så både y och i skrivs som den här bokstaven. Jag vet inte vad jag kan kalla den faktiskt. Om jag ska kalla den, jag kallar den i nu. Sen blir den y någon gång. Nu syns det när vi skriver ordet till exempel Yarizan. Och med latinska bokstäver blir y i början och i mitten. Idrottare, Yarizan. Hur skriver man Yarizan? Man skriver så här.
Yarizan. Då blir det j. Då blir den här j. A. Ja. Kanske så. Ja. R. Jar. I. Det är samma, men det uttalas olika. Jari. Z. Nej, inte det. Z. Jariz. A. Jariza. N. Jarizan. Jarizan idrottare. Och på latin skriver vi så. Jarizan. Och då vet vi att det här är i och det här är j. Det är inte samma, men vi skriver precis med samma bokstäver. Så. Ett annat ord. Gärna. Gärna betyder klubb. Gärna. Gärna. Och så skriver här i. A. Ja. Jan. Gärna. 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 Så. Med latin skriver vi ja. Nej. Jag väljer inte skriva så eftersom jag behöver det här i för något annat ljud eller någon annan bokstav. Därför väljer jag y. Gärna. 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 Annat ord. Zian. Zian betyder förlust. Zian. Zian. Och här också. Den här bokstaven blir konsonant. Zian. Det blir som i. Z. J. Z. A. Och N. Zian. Z. Zian. Zian. Förlust. Ja, och det här säger jag att den här bokstaven blir det också som j. Om det kommer i början av ett ord, likaså när det kommer efter eller före en vokal. Så alltid omvandlas till konsonant. Några ord. Ett av dem, jari, betyder lek eller spel. Jari. Jari. J. A. R. Och I. Men igen skriver man samma. Här, när man skriver så, kanske folk förstår. Men det blir väldigt konstigt. Varför? Eftersom här måste jag skriva med versal. Och stor bokstav när det gäller i skiljer sig väldigt mycket från liten bokstav. Så den omvandlas faktiskt till blir så här. Jari. Men skriver man med tangentbord behöver man inte bekymra sig. Den skrivs bra som man vill. Så jari, då blir det i som är i. A. R. En i. Och du ser att det blir så här. Det blir bra. Man behöver inte tänka. Jari som är spel.
Så det gör inget om man skriver så här. Man skriver rätt fast bara med små bokstäver, inte med stora. Man skriver sista bokstaven i varje ord med stor bokstav. Ett annat ord med i, sir. Sir betyder vit lök. Sir. Man skriver S, I, R, sir. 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 Och pjäs. Pjäs betyder gul lök. Inte vit lök utan gul lök. Pjäs. Pjäs, hur skriver man pjäs? P. Varför har jag skrivit pjäs? Vi har inte tagit P än. Så jag tar inte det där ordet. Jag skriver inte det. Det är inte bra. Vi har inte ordet P än. Vi har inte lärt oss. Så vi struntar i det här. Bara sir och jari. Men ordet disan betyder igen. Jag skriver igen det. Eftersom det heter igen. D, I, S, A, N. Disan. Skriver jag med tangentbord blir det snyggt. D, I, S, A, N. Och ni ser det här N på slutet blir stor bokstav och fin. Och S skiljer sig mycket när det gäller för hand och med tangentbord. S blir annorlunda. Blir så här. Från det här blir det här. Men det är kanske inte så farligt. Disan. Jag tror att jag stannar här och vi fortsätter del 4 i nästa video. Tills dess, ha det så fint.